Ja, välkommen tillbaka till Godmorgon Sverige-studion. Idag är det alltså den internationella hepatitdagen. Smittan som Världshälsoorganisationen beskrivit som en tyst epidemi. Vi säger välkomna till studion Susanne Borén Andersson, ordförande för Riksföreningen Hepatit C. Tack. Och Sue Ahlemann, biträdande överläkare Karolinska Universitetssjukhuset. Välkomna hit. Tack. Susanne, du smittades för ungefär 30 år sedan. Ja. Men du fick veta 2004 att du hade den här diagnosen. Ja. Hur smittades du? Jag smittades via blodtransfusion när min äldsta dotter föddes med akut kejsarsnitt. Och det är många i Sverige som har smittats via blodtransfusion. Men det dröjde ju ända till 2004 då, när jag hade haft sjukdomen i närmare 20 år. Som jag tyckte själv att jag var extremt trött. Jag kände att jag mådde inte bra helt enkelt. Så jag började ju jaga läkare och få prov och få ett svar på varför jag mådde som jag mådde. Och då fick jag diagnosen hepatit C. Mm. Hur har det påverkat till exempel din lever eller ditt liv efter diagnosen? Det första man känner är ju att det är ju en ångest och en skräck. Att hur mår min kropp egentligen innan man får provsvar på hur levern mår och så. Och hur man lär sig leva med sjukdomen. Jag tyckte också det var jättejobbigt innan jag fick veta att min man och mina barn inte var smittade. Men sen är det ju den här extrema tröttheten som man upplever, som många med mig pratar om som har sjukdomen. Att trött är ju många, det är ju alla, säger man. Men det är ju en extrem liksom utmattande trötthet som vi upplever. Sömnig då eller psykisk? Nej, alltså det är kroppsligen. Du fungerar varken till kropp och huvud när du är så trött. Mm. Du behöver kanske vila, sova mycket mera. Du orkar kanske inte prestera som du har tänkt dig. Och det är ju liksom hela tiden ett motstånd. Det blir ju som ett fysiskt motstånd när du, i det liv du vill leva. Mm. Men du hade här alltså i 20 år innan du fick diagnosen. Alltså hur, kan du ta oss till den här dagen då du fick veta, då du fick den här diagnosen presenterad till dig? Vad var det som hände då? Då hade jag gjort ett antal prover. Jag ville få svar och tjatade mig till Borrelia-prov bland annat. För jag tänkte, ja, det var ju lite inne då, en ny sjukdom, eller ny, men som man pratar mycket om. Men läkaren ringer till mig och säger att jag har hepatit C. Och det är också inte så bra att läkaren ringer, utan man börjar få en personlig kontakt. Och jag sitter ju som ett fån där i andra ändan på luren och säger, ja, men jag har ju vaccinerat mig. Så tänker ju många. Men man kan ju inte vaccinera sig mot hepatit C. Det är A och B man kan vaccinera sig mot. Och då frågar läkaren om jag har gjort något speciellt eller så här, tatuera mig eller någonting utomlands, kan man ju råka ut för det. Mm. Nej, men då kommer jag fram till att, ja, men blod. Ja, blodtransfusion fick jag ju 1985. Ja, men då är det, sa han. Mm. Och sen så fick jag ju återbesök och sen så fick jag akutremiss till Akademiska sjukhuset som jag tillhörde. Mm. Och idag behandlas du? Ja. Hur då? Nu äter jag ett piller om dagen med det läkemedel som jag har i min behandling. Och är inne på 16:e veckan, för jag blev virusfri ganska sent. Normalt är det 12 veckor som vi behandlas. Man har väl gjort test på att man ska kunna göra färre veckor, till exempel 8 veckor, men nu har det varit 12 veckor. Men då jag blev virusfri helt vecka 12 så får jag fortsätta med 12 veckor ytterligare. Mm. Så Aleman, hur fungerar den här behandlingen? Ja, nu har det kommit en ny revolution inom hepatit C-behandling. Att nu är det enkel behandling, kanske bara 1 till 2 piller om dagen. Den är enkel att ta, inte så mycket biverkningar och en kort behandling jämfört med gamla behandlingar som gav jättemycket biverkningar. Mm. Så nu har det kommit en fantastisk behandling som vi har till hand, som vi kan ge till patienter. Men det som är frustrerande idag, det är att inte alla patienter kan få behandlingar. Och nu kan det sitta många patienter och gråter hos mig. För att det här hepatit C, det är inte bara en leversjukdom. För nu får bara de som har leversjukdom skada i levern, den här behandlingen. Men det här är stigmatiserande sjukdom där många mår dåligt. Vissa är helt isolerade, har blivit deprimerade. Mm, och otroligt skamfylld sjukdom. Och de kan inte få behandlingen idag. Men hur har man resonerat då från Socialstyrelsens sida när det gäller att inte ge behandling till de som inte har leversjukdomen?
Ja, det här beror ju på att de här läkemedlen har höga kostnader. Okay. Men det här är oftast en engångskostnad. Så att man behöver bara behandlas en gång, för att det är 95-99% av alla patienter som får detta som läcker ut. Mm. Och det är fantastiskt, för det är inte många sjukdomar idag inom medicin vi kan bota helt. Det här tillhör en av de få. Mm. Och då behöver man ha en stor kostnad på en kort tid. Och där har inte politiken satsat tillräckligt mycket på hepatit C-vården. Men vad kostar en behandling? Det är lite fel att fokusera, tycker jag, på kostnaden, på just vad läkemedlet kostar. Mm. För det är, att det blir så mycket fokus, det är ju direkt jättestort fokus på det. Men vi som patienter har kostat väldigt mycket innan många är sjukskrivna. Det är också en samhällskostnad. Mm. Vi går på årliga kontroller. Mm. Den gamla behandlingen var inte heller billig, för vi fick väldigt mycket biverkningar som måste tas om hand på olika sätt. Men så om man skulle försöka sätta in i ett perspektiv, vad kostar en sån här behandling till exempel? Det kostar ungefär 350 000 kronor per behandling då. Men då, man, som Susanne säger, man måste ju räkna med att då slipper man sjukskrivningar och det är mycket psykiska lidande. Det har man inte satt någon pris på. Det finns unga personer idag som måste leva med det här i 20-30 år till, för att de kan inte få den här behandlingen. Mm. Och det finns de som har smittats via vården som aldrig kommer få en behandling, för att de flesta får inte någon leverskada. Så de flesta kommer att vara utan behandling som det ser ut nu. Mm. Och som Susanne sa, vi har ingen nationell plan mot hur vi ska handskas med hepatit C-sjukdomen. WHO har uppmanat alla länder att ha en nationell plan, men Sverige är en av de få länder som inte har det. Så att Sverige borde verkligen sitta på en skämskudde där. Mm, jag tycker det, för att många europeiska länder har ju börjat komma fram med nationella handlingsplaner. Men tror du man kan utrota hepatit? Absolut, absolut. Det är så bra behandling nu, så att när det är så många som kan få som kan bli botade, så är det fullt möjligt att bota den här eller utrota den här sjukdomen. Mm. Men vad är det som gör att Sverige ligger efter? Du nämnde att vi är ju nästan sist i Europa som skulle kunna ta den här behandlingen för alla. Varför gör vi inte det? Ja, det saknas välvilja från politisk håll, tror jag, de som är styrande. Mm. I andra länder, som i Spanien till exempel, då får till exempel alla som är i fertil ålder som vill bli gravida och få barn och inte vill smitta sitt barn behandling. I Sverige får man inte det. Och varje fött barn idag, 2015, med hepatit C är verkligen misslyckande för vården, tycker jag. För det är verkligen stigmatiserande sjukdom som den barnen måste leva med hela livet. Mm. Men vi pratar om 350 000 kronor per behandling. Om man sätter in det till exempel i perspektiv med andra behandlingar, till exempel för cancerpatienter eller andra sorts behandlingar. Ja, vi har ju många cancerbehandlingar där man förlänger överlevnaden kanske bara 3 månader. Och som kostar också 100 000 till 300 000 kronor. Och där är man känslomässigt ändå annorlunda. Och där är det okej. Men här, när man kan verkligen rädda, och det här, när man verkligen kan rädda personen från den här skamfyllda situationen, där har vi inte kunnat förmå oss att ge den här behandlingen. Och jag tror att det är också den här gruppen, för många förknippar hepatit C med internets missbruk, så jag tror också att det finns vissa fördomar. Vilka är de fördomarna? För du pratar om stigmat och så. Vad skulle ni säga, Susanne? Och så? Det är ju framförallt att man har sett det som en missbrukarsjukdom. Mm. Men det är ju jättemånga som är smittade på andra sätt eller inte vet hur de har blivit smittade. Och jag håller med så att jag märker ju att det är stor frustration bland våra medlemmar på att man inte vet när man kommer få en behandling. Jag tycker att det vore rimligt att vi får en handlingsplan så att vi, alla patienter som är uppfiskade i den svenska sjukvården, vet att inom en närtid på ett par, tre år kommer jag få en behandling. Sen så vill man ju ofta lösa det här steget med hur ska smittspridningen minskas. Man vill liksom få hela linan ut, känner jag, innan man sätter ner foten. Hur ska vi gå vidare? Och det tycker jag att det är ju liksom nästa steg, hur man ska få smittspridningen att minska. Men först och främst att ta hand om de som faktiskt har hepatit C och som vill fullfölja en behandling och som verkligen vill bli friska och arbetsförda och leva ett normalt liv. Mm. Och ni nämnde om smittskyddslagen förut, och den struntar vi totalt i nu. Mm. För att till exempel om man inte vill smitta vidare smittan till sitt barn, och då ska man egentligen erbjudas behandling. Men där har vi liksom bara lägga huvudet in i sanden och låtsas som att smittskyddslagen inte existerar nu. Mm. Så är läget. Och vi läkare, vi är ju bundna av alla riktlinjer från landstinget, vilka vi får behandla eller inte. Så vi kan, även om en patient skulle vara jättedeprimerad, må väldigt, väldigt dåligt av det och lider oerhört mycket och kan inte, måste leva så i 20-30 år till, så kan vi inte ge en behandling i nuläget. Tack så mycket, Sue Alleman och Susanne Borén.